Hallå och välkomna till en ny video. Och idag ska vi vlogga igen i Turkiet. Ja, men idag så åker vi hem. Mm. Och vi ska köra sista loppet nu i Polen. Så att vi kommer tillbaks. Nu så kör vi Ola sista loppet. Okej. Okay. Ola, nu får du filma. Ja, nu ska jag riktigt köra. Ja, och det är sista loppet. Är det skönt? Ja. Trevligt. Okej. Men vi ses senare. Ja. Hej då. Alltså vi ses sen. Ja, nu håller vi på att åka i bussen. Mm. Och... Oj, jäklar. Ja. Och ja. Mm. Vi ska... Det är typ helt tomt här. Kolla. Det är skit. För att vi var typ de första. Mm. Som går på bussen. Vi var första som gick på bussen. Och sen så här höll vi på att åka ifrån. Och ja, mamma och Anna sitter där. Men vi kommer tillbaks sen. Hej då. Ja, hej då. Så länge. Nu är vi på flygplatsen. Ja. Och vårt flyg går om 3:15 typ. Det går klockan 11. Ja, och klockan är 9:15 nu. Ja. Eller så. 16 minuter över 10. För att vara exakt. Nej, man kan inte se det där. Men ja. Så vi kommer typ tillbaka när vi ska gå på flyget. Ja. Eller är på flyget eller något sånt. Ja, ja. Så vi ses lite senare. Vi håller på att gå på flyget. Ja. Vi är typ, okay, i den där, vi är typ i en sån där sak som man går i. Ja. Ja. Men vi kommer tillbaka sen när vi är på flyget. Ja. Och håller på att lyfta. Ja. Nu är vi på planet. Ja. Och vi ska snart åka. Men vi bara väntar på att den ska börja. Ja. Yeah. Men vi kommer tillbaks när det har börjat köra. Ja. Yeah. Shit. Vi åker nu. Så är vi i tåget. Ja, alltså vi vill inte prata så högt för det är rätt många också här. Så ja. Men klockan är typ 9:50. Ja. Och vi är sjukt trötta. Och jag tror vi avslutar videon här. Nej, inte. Eller jo, kanske. Ja. Men ja, jo, det gör vi nog. För att vi kan inte filma sen. Eller nej. Vi kommer tillbaka sen på bussen. När vi har kommit hit. Och sen så avslutar vi videon där. Ja, hejdå. Vi ses sen snart. Ja, nu avslutar vi videon. För att min mobil är bara 1%. Men glöm inte på prenumerera, kommentera och likea. Så ses vi i nästa video. Det är skit på min iakttagare. Så ses vi i nästa video. Hejdå. Hejdå.